Det var länge sedan. Det var inte år. Det var han. Det är alltid samma entré. Ja. Man får upprepa sig. Ja. Ja. Men nu ska vi till Hökarängen. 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 Till en kille som heter Peter. Ja, vi sa Peter vad han hette. Och vi ska kolla lite, han spökar igen. Jag tror en lägenhet. Ja, precis. Jag vet inte riktigt. Men det jag för mig, han nämnde det på Youtube, det var Youtube eller om det var där på Facebook. Ja. Något inlägg, om det var typ kök eller sådär. Fast sen vet jag inte om det var, om jag kommer ihåg fel, om det var han eller någon annan. Ja. Men det var det enda som jag kände till. Ja, vilken skit jag söker om. Vi får se, men... Ja, hej också. Välkommen till vloggen. Sen hoppar du med bilen. Ja. Peter heter du, va? Ja, precis. Och jag vet inte, vi ska inte säga så mycket till Joakim kanske. Nej. Men det, ja, det händer grejer i alla fall. Det händer grejer. Men ska vi gå upp nu innan bara och gå upp grejerna? Så lite... Det blir ju bra. Ja. Vi tar en kopp kaffe. Ja, ta en kopp kaffe kanske. Och du får inte avfärd någonting i ens. Nej. Ja, ja, du hoppar i... Du sa att du bott där 4 år. Nej, ja. Ja, 4 år. Ja. Precis. Och ja, mysigt då. Ja. Får se om vi får någonting här. Ja. Ja, Joakim brukar vara lite lurig faktiskt. Han brukar... Ja, du har kollat lite när Joakim har kört eller? Ja, på Youtube. Ja, ja, absolut. Jag har följt er lite till och från. Men du tar det senare. Ja. Så, annars kan ju... Det spelar ingen roll, egentligen skulle du kunna visa före och sen... Det har ju ingen roll egentligen, eller? Vad då, tänkte på? Att han går visa först vad han känner och sen så berättar det. Han tänkte, det är längre dumt. Jag tror det blir bättre för om jag säger saker då kanske... Ja, det kanske... Ja, just det. Så det blir ju något misstag fast han inte anmenar det. Det är bättre om jag tar mitt efteråt för det spelar ingen roll. Fan, du är för smart, Storken. Du är för smart. Jag känner till hur det kan ha varit. Det är en smart. Ja. Jag försöker komma med nyskaparna, men det går inte. Jaha. Ta fram kaffekoppar. Ja. Och du kände kaffekoppar, kände du? Nej, precis. Nej, jag ska ta fram kaffekoppar. Ja. Till din kaffe. Ja, det tycker jag. Olika datorer på olika YouTube-kanaler. Jaha! Ja, du håller också på med YouTube? Ja, jag håller på med YouTube. Vad kör du för någonting då? Jag kör filmar tåg och lite sånt där och lite allt möjligt. Ja, spökjakt och... har varit ute på 2 utredningar förut, men... Med ett annat spökteam. Ja, men vad är det för kanal? Vad heter de? Nej, den är mitt namn bara, Peter Lundin. Så Peter Lundin, på båda då? Nej, den andra är Didier Snolle, sen är det en musikkanal. Ja, sen har jag ytterligare en kanal, men den vet jag inte vad namnet ska vara. Nej. Jag har haft lite så här, vad är det, fixa med Peter, men det har bytt. Jag har ändrat. Vad gör du då som fixar då? Hemma? Det är lite, när jag bodde i villa förut så höll jag på med bilar och fixa gräsmatta och lite sånt där. Ja, men sånt där kan det kan faktiskt vara intressant att kolla på. Mm. Men den är det inte, det är bara, den ligger just nu bara när jag gör rent 2 datorer. De här datorerna blåser rent och sen jag kör med en gräsklippare. Ja. Men på Peter Lundin byter jag däck bland annat och sen filmar jag tåg och sånt där. Så att, men tågen, hur då? När de fjärrtåg, ja, fjärrtåg, tunnmanna och sånt där när de åker olika och så lägger jag in med musik och sånt. Jag har inte börjat prata än så att... Nej, men... Jag har mikrofoner och det, men jag använder bara mobiltelefon. Ja, men de är ju faktiskt väldigt bra kameror ju nu. Ja. Jag tror nästan att de är bättre än de håller i. Jag köpte ju nu förra året iPhone 13 Pro. Ja. Och den ska till en, du kunde göra en film med. Ja, du ser. Så avancerad ska kameran vara. Åh, jäklar.
Så att jag filmar ju 4K. Ja, men så här fixar, alltså YouTubers, så att de fixar grejer, alltså de fixar på sådär. Så de brukar kunna vara jävligt populär. Ja, ja, alltså, för att och typ när du ser någon så här, bara, men, ja men hur jäkla gjorde han det där så, bla bla bla. Så kanske någon som gör en grej, kollar igenom hur han gjorde så, så kan han själv göra det. Har du, det är ju lätt. Har du en Danne som är nyvårdens grupp? Ja. Han har ju Lastbilskanal. Ja, jag tror han hade ju 3 månader, det var så 300 000 visningar. Och ja. Den bara drog iväg. Ja, min YouTube-kanal har jag sedan 2011. Och jag har bara, just nu, det är lite, jag håller på med musik också och sånt. Så att just nu så har jag bara 238 prenumeranter. Ja, det är hur mycket visningar, visningstiden är extremt mycket. Ja, men då är det ju bra grejer. Det är det som man går. Ja, jag har en musikvideo där det är 59 000 visningar på. Ja, in och kolla nu ni som tittar på det här. Jan lite med prenumeranter. Mm. Men, eller hur? Yeah. Vi måste ha kaffe. Ja. Storken ska, vad ska du göra för någonting? Alltså, jag försöker öppna upp han mer. Du har varit lite öppen förut. Så. Ja. Ja. Men du har tappat det. Jag stängde mig. Varför vet du? Varför stängde du? Vi skulle göra det när vi var på den här spökjakten. Jaha. Det är nog 2 år sedan. Du var någon övning typ om man skulle göra. Ja, men vi gjorde en övning för att öppna upp det så att vi skulle känna av och det. Och sen skulle vi stänga efter. Mm. För att man inte skulle ta med sig någonting. Vad jag förstod det som. Ja, vi stängde om det. Då är det... Ja. Ja. Vad ska du göra? Ja, nej, det är ju att han vill ju som öppna sig igen. Mm. Då ska jag försöka hjälpa honom att öppna sig. Mm. Precis. Då har jag, får jag tillåtelse att jag får ha mina händer på dig. Ja. Bra. Fast inte på något känsla ställe såklart. Nej. Det är helt okej. Jag har sett hur de gör på andra sätt. Klart det. Kände du någonting då, Peter? Eller? Ja. Gjorde du? Ja. Ja, precis i början så kände jag det är svårt att säga, det känns som att du släppte någonting. Jaha. Alltså, det känns som något tryck. Ja. Ja, det var tryck på, men nu när jag gjorde det här så bara, det känns som att någonting händer i alla fall. Det är svårt att förklara riktigt vad som hände, men det kändes som att någonting försvann. Ja, men i alla fall, då har du i alla fall känt någonting. Ja. Så det är intressant. Precis. Se om det händer någonting mer då, när du är öppen. Precis. Så får vi bara se framöver om du känner att det gav någonting eller inte. Ja, precis. Kanske vi blir strängt just. Ja, det blir så bara... Han ringer dig om en månad, sen om en månad. Du gjorde allt ännu värre. Du känner ingenting alls. Ja, det är så. Nej, men det känns din kraft. Din kraft. Alltså, du, precis när du började så... Alltså du vibrerar ju självklart, självklart du gör det, för du skickar ju signaler. Ja, och så kände du på slutet, i början skakade du jättemycket, men på slutet gjorde du inte det, så jag tänkte att det är någonting som gjorde. Vad coolt. Om man skulle satt på dig en sån här pulsmätare och kolla... Det är bara för att göra av energin som kommer, det får mig bara säga att jag vibrerar av energin. Men sen blir det där att känna som nu kan jag avsluta, och det var för att du som känner att då kommer mindre energi bara för att det där att nu är klart. Mm. Precis. Yes, yes. Sen vet jag inte hur mycket man blir laddad heller, för att det är ändå lite skumma grejer. Ja, men det är inte det. Nej. Det är något annat som kan påverka. Ja, okej. Okay. Men kan mobilsignaler påverka? Det jag gjorde? Nej, inte det. Men att han blev avstängd.
det här med om du, att, du, att du inte känner. Nej, men jag tänkte mobilsignaler, om det kan påverka från en mobilmast eller något. Att det blir, att energin är i eller något. Men det är inte riktigt starkt, så kan ju allt sånt där påverka. Så... Ja, du ska få testa. Du kan få REMF-mätare. Du ska få testa den. Ja. På, i två rum kan du få testa. Ja, för det, jag tror inte det är bra att bo där det är hög EMF. Nej. För det är... Jag vet inte vad det är. Alltså du kan få testa med EMF-mätare. Nej, men det är säkert något du löser från som inte är paranormalt. Nej, det vet jag. Men alltså, det kan ju påverka mobilmasten. För det vet jag fler som säger att det påverkar. Det kan ju vara så vattenberedare. De har ju massa vatten. Och... Kan det vara så, är det något sånt nära? Vadå? Men... Någon vattenberedare? Är det något sånt nära? Nej. Det finns en mobilmast nära. Ja, mobil. Okay. Mm. Det är det jag säger. Om du ska få testa med EMF-mätare. Men ska vi sätta igång kanske? Mm. Men du har... Var ska jag vara då? Ja, vad ska du vara? Få hänga utan på balkongen. Mm. Har du balkongen? Jajamensan. Ja, då kan du hänga på balkongen. Men står lite där då. Fyll upp och se dig. Du tar på det. Ja, du är ju påpälsad. Det är bara tre rum, så du borde inte ta så jättelång tid. Nej. Vart vill du börja i lägenheten? Ja, jag vet inte exakt, men... Vi kan ju stå här då. I hallen här då? Ja. Och är det någonting som händer här då? Nu var det ju ett bra tag så jag märkte att jag såg att det var något. Men jag har sett skuggor i köket. Ja. När jag sitter i varsummet där. Du sitter här? Ja, kan du visa lite hur du satt då kanske? Ja, precis. Jag sitter här. Du sitter där? Tittar på tv. Ja. Nu har vi ju visst tänt här, men då lyser i köket. Mm. Då ser jag skuggor på skåpdörren. Där på skåpet. Man sitter och tittar på tv och så ser man något i ögonvrån, något som går. Mm. Så någon skugga eller någonting. Skugga. Mm. Välkommen in, Joakim. I värmen. Och han säger att det brukar oftast vara bäst när man inte vet. Jo, annars blir han färgad. Ja, sen så är det roligt att man inte vet någonting också. Ja. Men det jag nämnde här, han sa ju precis... Du satt och tittade och kände någonting. Ja. Den var ju... Men sen glömde jag säga en grej till dig. Ja. Kan jag säga det? Ja, men nu är det ändå klart. Ja. Att sitter jag där så står någon bredvid mig där. Stämmer det? Ja, just det där går en gång jättemycket. Men vad är wifi då? Wifi har jag här bakom. Man kunde tro att det är den som påverkar. Men där nere har jag ju. Ja. Den där räcker jättelångt. Den kanske går ut där. Jaha. Men jag tror att... om det kan ni dra ur wifi då? Ja, det är för utslagen då. Jag kan släcka hela lägenheten. Det är fortfarande utslag. Ja. Jag ska berätta varför. Ja, berätta. Jag tror inte du ser det nu. Men uppe på ett av höghusen där sitter en mobilmast. Ja. Så det är signalen rakt ner. Men kan det vara så jäkla starkt? Alltså? Ja, det är 4G-antenn. Påverkar otroligt mycket. Snart kommer 5G så att jag höjer bara oro. Ja, det verkar inte vara så nyttigt om det gör sådär mycket. Nej, det här är inte så. För man är sådär mycket typ när du tar ett sådär ploppskåp. Det ska inte vi göra sådär. Jag tror inte sådana där master. Alltså vi sänder sådär. Alltså så. Du tror inte det eller? Ja, det är skräckligt. Jag vet inte fan också. Jag tycker det låter jävligt starkt. Sen är det så långt. Ja, det också. Men kan du inte prova att dra ut då, så får vi visa för oss där. Mm. Och se om det blir någon skillnad. Jag tar bort. Sen kan det ju vara grannen som har ett kraftigt wifi också. Vad är mobilen? Vad är mobilen på nu? Det spelar ingen roll.
Men det där är det ju inte paranormalt. Det här är inte paranormalt. Nej, det är strålning från mobilmassa. Det är ju någon strålning där, exakt. Ja. Vi ska försöka återskapa den här skuggan. Ja. Och tanken är att vi ska sitta här i soffan. Nu ligger en kamera där. Sen ska vi prova med vanligt ljus, ultraviolett ljus och med en night vision. Ja. Så släck ner nu som du brukar ha där när du kollar på TV. Ja. Bra plan, Peter. Ja. Vi tänkte dra här från 10, så drar vi till den här coola 20-gården. Ja. Och så lämnar vi en kamera, kanske lite EMF-mätare, vi byter med alla de där grejerna dit. Nej. Och sen, ja men du är borta säkert 2 timmar, då kanske det händer grejer när vi inte är där. Och sen kommer vi tillbaka när det är mer aktivt kanske. Ja. För då är klockan 12 eller någonting. Precis. Parkeringsförbud på natten, kan man säga nog. Ja. Nu är vi på kassan, eller vet du? Ja. Och det ska finnas en kolgörare i kyrkogården. Som verkar vara lite intressant. Och du har ju varit här ganska nyligen. Ja, för ett år ungefär. Fast inte på den där kyrkogården. Nej, den har jag inte varit på. Men du kan den här öden. Ja, på ett ungefär. Ja. Men vi tar på oss ett packning och sen går vi dit. Då får vi fota lite. Det är så fint där. Här, bara ditt foto. Så har vi fullmåne. Här har vi dem i action. Länge sedan jag gick så här i terrängmark. Jag sa att det var nedbanan. Ja, det värsta är den jävla gruvan vi var nere i. Har du sett den? Ja. Sala silvergruva också. Klasser ramlade. Va? Det är vägar som inte jobbar. Vad fan, ingen. Nej, det är bara kröp ner. Hittat hål och kröp ner i hålet. Det är därför killar, de blir inte lika gamla som tjejer. Fan vad läskig. Det är creepy väg alltså. Förutom att det tog fin skon. Här går en stig till höger. Ja. Det är nog den. Vad tror du? Den här går ju bara rakt ut. Ja, jag har ingen aning om vart, men det... Man kanske ska kolla på kartan egentligen. Vi ska upp här någonstans. Ja, så vi ska... Vi men det ska... fanns ju ingen väg, det var bara berg. Ja. Vi går på den vägen så. Där går en väg upp. Ja, den går nog in så. Ja, men det... Fortsätta gå en bit. Det är bara... Det ser bra ut. Jävlar. Ja, nu är vi på det. Frågan är, kommer vi gå vilse igen? Troligen. Ja. Allt är något. Jävlar vad gick. Det är så jäkla halt. Det är en miljö som kan vara i. Sådana creepy skräckfilmer. Ja. När det är så att det blir lera på marken som man håller på att halka på och sådär. Ja. Ja. Ja.
Jaha, nu är vi vilse tror jag. Jag tar mig bort till Joakim. Vad står där borta? Det är på en... ett diskon där. Det kunde ha regnat och det var ett fint väder. Klart väder. Ganska varmt. Ja. Så det ser ut så här, vi ska kolla. Det var ju vänster om vägen. Ja, det var det. Men det här är ascoolt ju om det är här. Det här låg ju riktigt öde. Hoppas vi får gå med om riktigt. Det är öppet nu också. Ja, det är öppet. Jag säger det, jag kände av när jag gick vid kraftledningen. Ja, det är det. Ja. Det borde typ vara... Det börjar tjuta mer. Här. Jag har tomt till när jag gick där. Nice. Men när vi var där uppe, du tjöt i huvudet när jag kom dit. Det var det tystare. Nu när jag går tillbaka börjar det låta mer plus att det huggde till i huvudet. Ja, det är på rätt håll. Ja. Det tjuter i huvudet. Ja, jag får för det. Då är det någonting som påverkar mig. Och är det så att andlig energi påverkar? Det är så olika på olika personer. Jag vet inte om Joakim känner någonting. Ja, vi får se. Jag tror han är för upptagen och letar. Ja. Det är svårt att... Kan du vara här då? Alltså, här är det. Eller? Det måste ju vara, va? Ja, de har ju sittplatser typ eller något sånt där. Här. Ja, där är minnesstenen, ja. Ja, men det här blir bra. Direkt när jag gick in här så började jag få lika ont i axlarna. Nice. Hallå! Sådär, nu är vi framme vid den här Kolera kyrkogården. Och det ser ju lovande ut, den ligger mitt i skogen och det ser väldigt creepy ut. Ja, intressant att utforska den och se vad vi får stöta på. Ja. Om vi får stöta på någonting. Mm. Peter, några sista ord innan vi går in? Nej, jag tyckte... Man kände av lite grann faktiskt. Ja, innan. Ja. Vi har nu tillbaka efter vår lilla utflykt och se om det har hänt någonting på den där. Den har ju spelat in. Men ja, vi får ju tacka så mycket för att vi kom hit. Ja. Och det är alltid intressant att utreda hemma hos privatpersoner. Ja, precis. Och nu har ju Joakim rensat det, så vi hoppas att det blir lite lugnare. Ja, jag hoppas att det blir... Att det bara vart någon skillnad. Han Alfred är borta kanske. Ja, precis. Sådär då, nu är jag med hos Joakim. Ja, okej. Vi får tacka för denna gång. Ja, det har varit intressant. Intressant natt, men det är spännande. Så... Ja, har du visdomsord som vanligt? Visdomsord? Nej. Ja. Vet inte. Vet du det? Simma lugnt. Ja, precis. Simma lugnt, plötsligt händer det. Ja, vi ses i nästa video. Ja, hallå, Bullen här! Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.